Tjena där! Har fått allting bra med er idag. Det har varit en bra dag. Det har varit solsken och skval. Men det händer väldigt mycket i världen. Det är ena kidnappningen efter den andra, efter skjutningen och olyckan igår. De här seriekrocken i Helsingborg. Det är chockande att se. Och ytterligare en tidigare idag. Och sen så kidnappningen. Och det är för mycket som händer i världen. Vi måste ta hand om varandra. Mera kärlek och inte så mycket våld och sådär. Men det är januari. Så det är en tuff månad för alla, men för det behöver man inte hålla på och skjuta och mörda varandra. Så tänk på det där ute. Ta vara på er. Och tänk mer på kärlek och fred och inte så mycket skjuta och mord. Jag är chockad när man sätter på Aftonbladet varje gång man ser. Ser du någon mord eller det är någon rån eller det är helt galet. Så tänk på verkligen ta hand om er och tänk på er nära och kära som, vem vet. En vacker dag så står de inte där och vad händer då? Ja, då är man inte så himla glad. I alla fall, det är någonting som jag tänker på varje gång. I alla fall mina nära och kära. Så det är viktigt att man tar hand om varandra. Mera fred och mera kärlek. Inte så mycket skjuta och krockar hit och allt möjligt annat. Så tänk på det. Nu kör vi.